Some governments in the world are on the side of the oppressors. And we, the people, have to stop them. It's our task. When they don't do the job, we have to do the job. Vi har haft mycket träning av fredlig motstånd. Vi har fått våra passagerare att läsa texter, träna fysiskt hur man kontrollerar sig själv så att inte det ska gå över till våldsamheter. Det är totalt 10 båtar med 350 deltagare från 22 länder. Och flera svenska deltagare finns ombord också i år. Förutom konstnären Dror Feiler finns också författaren Henning Mankel som inte ångrar förra årets resa. Den viktigaste slutsatsen är ju att vi ändå hade rätt förra året att den här fredliga vägen att gå fram, det är den väg man ska fortsätta och det enda vi kan göra är att se till att fler och fler människor involveras. Då, för ett drygt år sedan, slutade resan i ett blodbad. 9 aktivister dödades på internationellt vatten och enligt FNs råd för mänskliga rättigheter bröt Israels militär mot internationell rätt när man bordade aktivistflottan. Du säger vi gjorde rätt, det var ändå 9 aktivister som dog. Vi gjorde rätt, alltså jag använder inte ordet succé därför att det var 9 människor som dog. Men rent ska vi säga taktiskt så gjorde vi rätt. Ship to Gaza packar för att ge sig iväg. Men när de når israeliskt vatten, det kommer de inte avslöja på förhand. Det enda jag kan avslöja, säger Dror Feiler, är att om vi blir stoppade så kommer vi försöka igen. And if they will physically stop us, we know and they know that we'll come again and again and again until the siege is lifted completely and permanently.